Du, ja, fruktansvärt snabb du var upp på scen här. Jag hade ju tänkt liksom, och jag hade ju en inledning för när du kom, att Backman, som vi också kallar Backi, som är den närmsta vi kommer, Backi Seoglu, som ju liksom är synonym med Hammarby. Och Hammarby möter vi ikväll, en avgörande matchen för att, eller avgörande, men den sista matchen för att sy ihop elitserien, omgång 26. Dessutom har ni ganska lik frilla, du och Backi Seoglu. Hur känns det att ta emot Hammarby? Nej, det är alltid kul att möta Hammarby. Det brukar innebära rätt mycket folk. Och sen är det framförallt så är det ett bra lag, så det brukar bli roliga matcher. Sen är det speciellt ikväll då, när den sista omgången, och rent tabellmässigt så betyder det inte någonting för oss och inte för dem heller. Så det är klart att det lite mer speciellt än vanligt kanske på det viset, men vi har ju andra saker att spela för, både vi och dem. Ja, precis. Det finns ju ett antal rekord för våran del i alla fall som står på spel. Hur mycket har ni pratat om det där, att ni kan bli det laget som tar flest poäng i serien, som har minst insläppta mål, som har störst målskillnad och så vidare och så vidare? Ja, men det har vi talat lite om. Framförallt får väl jag säga då, som gillar defensiven, så har vi snackat om målrekordet givetvis. Men även poängrekordet har vi talat om. Och det är klart, det är en morot en sån här match då, givetvis, för då, när det ganska lätt blir att man har siktet inställt på det som kommer nästa, det som drar igång nästa vecka. Så det är klart att det är bra saker att motivera sig med. Så det är ganska, det är väldigt kul att sätta alla de rekorden egentligen. Så det är någonting vi har talat om. Ja, för nästa vecka då startar slutspelet. Åttondelsfinalen kommer att spelas nu på fredag söndag, tror jag det är. Där är inte vi inblandade för tillfället, i och med att vi är färdiga seriesegrare och går direkt in i kvartsfinalspelet. Hur går tankarna inför slutspelet? Kan du avslöja någonting hur ni funderar kring ett kommande val? Vi har diskuterat lite inom gruppen här, givetvis. Och sen har vi egentligen, vi har inte kommit fram till någonting, utan bara lite löst sådär diskuterat det. Eftersom det blir lite knappt om tid, eftersom det ska väljas efter matchen ikväll då. Men så vi har väl diskuterat lite olika scenarion och så, men det är svårt att säga så mycket med tanke på som tabelläget är, så kan det, för att det finns ganska många olika scenarier som kan ske. Vi vet inte vilka som blir ett eller två, med tanke på att Västerås och Sandviken möts ikväll då, och vinner Västerås med två bollar så går de om Sandviken, och likadant där är det med Edsbyn som möter Frillesås borta, ganska tuff match. Vinner inte de, samtidigt som Bollnäs vinner, så går de om och blir fyra. Vi ska ju även välja ett av lagen vi vill ha på den sida i slutspelet. Och sen framförallt utav de åttondelsfinalslagen då, så är det ju väldigt ovisst hur de kommer att placera sig. Vänersborg är väl klara som att vara högst upp i den fyra gruppen där då. Men de andra, och vet hon kanske är klara två i och för sig, men Broberg och Motala vet inte hur det kommer att sluta. Och de möter ju dessutom varandra, så vi har bara snackat liksom lite scenarion utöver det. Men sen får vi någonstans invänta resultaten efter kväll innan vi tar det slutgiltiga. Det är kanske ett tråkigt svar, men det är där vi är. Jag tolkar det som att ni kommer välja ett av åttondelsfinalslagen då, eller segrar i åttondelsfinalerna. Det behöver du inte svara på, men det är min tolkning med tanke på det du sa. Du, kvällens match då, Hammarby, det brukar vara fantastiskt roliga matcher att titta på för oss i publiken. Fartfylld bandy, mycket mål och rock'n'roll bandy. Är det någonting vi kan förvänta oss utav det ikväll, och vad mönstrar du för lag? Har vi samma lag som tidigare? Ja, men det tror jag att man kan förvänta sig. Det är ju, samtidigt är det så, det är två lag som kan komma ut här och prova lite och spela väldigt avslappnat. Så jag tror definitivt att det kan bli ganska kul att kolla på. Rätt bra att köra åt båda håll. Och samtidigt är det ju liksom, finns det rätt mycket
rivalitet liksom. Vet jag själv som man spelar, vissa spelare i det där laget som man definitivt inte vill släppa någon poäng till. Om man säger så. Så jag tror definitivt att det kan bli en bra körning här ikväll. Och laget vi mönstrar, ska vi ta det uppifrån ner eller? Nej, men det ser, det är samma gäng som sist, förutom att Sune Gustafsson är med istället för William Arvidsson. Men sen startar vi idag på mitten, så kommer Tim starta på centralt mittfält tillsammans med, håller jag tänka efter här, med Johan Estlund och Johan Löfstedt. Annars ser ut som sist. Så jag antar att ni hade koll på hur vi spelade sist. Så. Ja, det är bra. För de som inte har koll på det ska vi säga att vi har inga sjukdomar och skador då, med andra ord, utan vi mönstrar bästa tänkbara lag i alla fall. Sen kan man gå ut på vår hemsida vlbk.se och se kvällens lag där, eller på våra sociala medier, Instagram, Twitter och Facebook. Okej då, Tobbe. Du fick ju en schysst presentation och en koppling till Hammarby som du inte var alls medveten om. Jag har ingen av, alltså liksom av, som är på, så har ingen avning av dig. Men avslutningsvis vill jag bara höra, hur har ditt första varit år som tränare varit hittills? För vi gick ju faktiskt från spelare förra året till att i år vara tränare. Hur har det varit so far? Det har varit fantastiskt kul. Måste jag säga. Det har varit ändå spela ett antal år i elitserien och ja, bandy så länge man kan komma ihåg. Men det här blev ändå att hålla på med bandy, vilket jag tycker är väldigt roligt, men på ett helt annat sätt. Så man har liksom någonstans, när man har spelat ett tag så kanske man går in liksom lite någonstans i en serielunk som spelare, tycker jag. Men för mig i år som tränare så har jag liksom inte, så har det inte blivit, utan det har varit nya saker hela tiden på något sätt. Så det har varit, jag har fått vara på tå liksom på ett annat vis, och det har varit väldigt roligt. Så det, och då känns det ändå som att vi har det roligaste framför oss. Så nej, det har varit kul. Ja, härligt, och vi hoppas verkligen att det stämmer att vi har det roligaste framför oss, och vi outar väl med då att det kanske är Tobbe som blir tungan på vågen till att vi tar det efterlängtade SM-guldet. Lycka till i kvällens laddning och lycka till i slutspelet, Tobias Backman, en varm applåd. Och för er som vill följa det här fantastiskt dramatiska slutspelsvalet som sker direkt efter matchen, då är ni välkomna upp hit till restaurang 1934 där vi direkt sänder det stundande slutspelsvalet. Det sker klockan 21.15, 21.20 ungefär. Ni är varmt välkomna hit direkt efter matchen. Har ni inte biljetter till kvällens match, ja, då går ni som vanligt in på vlbk.se och köper er biljett där, eller hos våra förköpsombud, ICA Jäkta i Kvantums förbutik eller turistbyrån på torget. Och självklart kan ni komma till biljettluckan och köpa era biljetter 2 timmar före matchstart också. Varmt välkomna till den sista omgången av elitserien i bandy 2018-2019 när Villa Lidköping tar emot Hammarby IF här i Sparbank Lidköping Arena 19.00 ikväll.